uppgiftssjukdom, vilket är samband mellan ett tal skrivet i faktorform och i potensform. Till exempel, vi har en produkt som är, vi säger 32. Och vi kan faktorisera den till 2, multiplicera med 2, multiplicera med 2, multiplicera med 2, multiplicera med 2. Hoppas jag att ni ser det. Om ni ser inte det så kan ni göra så här, 32. Så kan ni ha 8 och 4. Och 8 vet ni redan att det är 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Och 4 är 2 multiplicerat med 2. Så det har vi gjort det här. Eller i potensform 2 får vi till 5. Vad betyder det? Potensform är hela tiden upprepande multiplikation. Och 2 där är basen. Och exponenten här som är 5 som ni ser där. Förklarar till oss eller berättar till oss hur många gånger vi ska multiplicera basen med sig själv. Det var den som tankade där. Till exempel om jag har 3 upphöjt till 3. Det betyder att jag ska multiplicera basen 3. 3 gånger med sig själv. Och blir det 27 då? Produkten är 27. Det var den tanken. Eller sambandet mellan dem.